Tjena tjena, Micke är igen, spelläggare på andelstugningen för Värmlänningens system och tre spik. Tänkte ge mina tankar till lördagens V75 på Eskilstuna. Jag har sett break här på 2 veckor, det var ett riktigt risigt, men nu så är vi i form igen. Vi går väl direkt in i V75-1. Då är det 2140, Auto och Stoeliten. Ska vi se vem som är favorit just nu. Det är 9 Jetset och det tycker jag är helt rätt. Jetset har alltid en bra avslutning och kommer sitta väldigt bra på det ifrån 9:e spåret. Jag tror faktiskt att det här kan vara ett spikförslag. Jag tror den kan fälla allt. Jag köper inte riktigt de två andra betrodda. Så 6 Indoor Voices till 27%. Var ju bra sist, men det var ju alldeles för långt fram. Men jag tycker inte att hon ska vara så hård redan att hon står emot Jetset. Jetset är en klasshäst. Likaså har jag inte jättestort förtroende för 2 Pasitea Face. Jag tror det saknas lite lopp i kroppen där, även om Ludde håller den är väldigt högt och att den har väldigt bra grundkapacitet. Men nej, jag tror inte att man orkar stå emot Jetset spurt. Så Jetset måste vara ett vettigt spikförslag. Har sjunkit på procenten också, var 31 här tidigare, 29 nu. Jag hoppas att den fortsätter neråt. Det blir ju bara bättre. Om man ska ha en skräll, ja, alltså jag har inte jättefeeling för att det kommer att smälla här, men 1 Fly the World. Om man ska ha en skräll. Den här har jag alltså suttit fast flera gånger på slutet. Har dessutom varit ute i guld och mött jag och en track pirater bland annat. Och det är väldigt mycket lättare emot nu. Och Röcklingen har dessutom lite smygform på stallet. Så det här kan vara en bra luring och ett bra spår också. Sen 3 Raffinos gör det alltid bra. Behöver lite klaff naturligtvis, men går alltid till mål. Löser det sig bra där så är den inte alls ovanlig. Övriga, nej, jag tror inte att de gör sig besvär i detta. V75-2, då är det 2140 Auto och då är det försök till Diamantstået. Ska vi se här. Det är fortfarande så att det är, ja, det är fortfarande så att det är 8 Santis Amazing som är favorit till 22%. Och jag förstår ju varför. Det är ju hela Sveriges nästa gång naturligtvis. Har ju varit lysande här i flera starter på V75 men inte fått vinna. Jag tycker inte att den här ska vara favorit. Alltså de prestationerna har ju varit efter ganska snälla lopp, fått gå på rulle och gjort bra avslutningar. Nu är det spår 8. Kan mycket väl hamna illa på det härifrån. Bara en av flera, även om formen givetvis är bra. Jag tycker också att 14 Katrin Gehl som är andrahandare, ja, hon är också bra, men spåret är ingen höjdare. Var mycket bra sist emot bättre motstånd, men stod lite bättre till då också. Jag tror det kan bli långt fram, även om det är ett plus med Kihlström. Men det här är det ju dokumenterad form också. Men jag är inne på att det kan smälla det här loppet. Det känns jätteöppet. Några som man kan titta lite extra på. 5 New Flame. Kvalade inte British Crown i höstas, men ströks. Men det säger ju en del om vilken kapacitet det finns här. Vann jätteenkelt i årsdebuten. Och skulle det bli lite körning, vilket jag tror det kan bli här. Det är inte... Det är flera kuskar som inte är i toppskiktet. Och det brukar bädda för lite mer offensiva styrningar. Så skulle den här faktiskt kunna slå av allting. 1 Simcenta på läget, vann ju efter maxklaff senast och har gått bäst i enklare gäng. Men spår 1 är alltid bra. Jag kan tycka att 9 Dream Lane är för lite sträckad. Det var ett otroligt struligt lopp senast.
Den här duger bra på V75, kommer bra överens med Torbjörn Jansson, kommer sitta bra på det också. Kan få loppet och till 10%. Den är jätteintressant, den skulle man nästan kunna spika den faktiskt, om man vill chansa lite. Det är inte alls en dum spik. 10 Lackline America fick stryk av Katrin Gehl senast, men jag tycker att den stått bättre till nu. Ja, vem som helst. 11 Ilona Håleryd har pausat, men Untersteiner brukar ju ha vältränat, så det är nog ingen större fara. Det var det dock halsproblem senast, men kan duga ändå. Så många man har råd med, om man inte får kanoninfo här när vi närmar oss start. Vidöppet. V75-3, då är det 2640 Auto och gulddivisionen. Och ja, On Track Piraten favorit. Det var ju ganska väntat. 83%. Ja. Den vinner det här loppet 95 gånger av 100. Så spika och bläddra vidare är väl att rekommendera förstås. Visst, alltså, för varje seger som tas så kommer man ju närmare förlusten. Men jag menar, det är ju ingenting emot. Om man ändå ska gardera, jag tror att det är helt i onödan. Men 8 Elmago Pellini är väl den näst mest kapabla. Men här saknas det lopp i kroppen. Det hade varit lite mer intressant om Elmago hade varit innanför On Track Piraten. Men nej, det ska kännas svårt ändå nu. Ett Obi-Wan har ju gjort flera bra starter i rad här i just gulddivisionen. Och har ju en bra spurt. Kan få ett bra lopp ifrån spår 1. Och sen skulle jag säga att 4 Narold Vox är ju distansgynnad. Det är väl de då som möjligtvis skulle kunna göra något. Men nej, spik på en träff piraten. V75-4, då är det 2140 och voltstart klass 1. Här är det ganska jämnsträckat. Det är 4 hästar som höjer sig lite på procenten. 2 Alorak Methbell. Den här är i alla fall stark nog att vinna från dödens. Galoppen senast tror jag inte man ska fästa någon större vikt vid. Kusken ber lite extra och då blir det galopp istället. Inget fel på hästen. Sen då även 12 Tornado Dream. Den här har det varit lite surr kring de senaste starterna och den har ju varit bra. Ifrån svåra lägen dessutom. Och den här står väldigt, väldigt bra inne på pengar. Det är alltså stängt på 400 000. Och man står på 398 500. Och Kilström, det är ju också bra naturligtvis. Dock så har jag mer feeling för de två andra här. Dels 6 Men at Work. Den var ute mot bland annat Cyber Lane senast. Cyber Lane är en blivande kanonhäst. Springspår här tror jag är jättebra. Prickar Jakobsson så spetsar han och då ska man slå den därifrån. Sen då 3 The Swede. Den vann åkande senast, så helt lysande ut. Hade intrycket varit sämre där, då hade jag nog nästan förordat att man kunde spika 6 med ett val på läget och spetschansen. Men jag vill inte spela utan 3 The Swede. Så bra som den såg ut. Jeppson har dessutom bra form. Där bakom, om vi ska ha någon skräll, och det blir det ju på vilken vi antar. 8 Sems Rebir vann ganska enkelt mot enklare motstånd sist, men såg väldigt fin ut och var nu övertygande. Skulle väl behöva sjunka lite till på procenten för att vara riktigt rolig som skräll. 9 är lite för mycket. 10 Carlos Milo. Mötte hårdare hästare senast, till exempel MT King of Cash. Det är ju inte den kvaliteten på motståndet nu. 9 Robert Lane.
tagit två andra platser på bra sätt. Ute mot bra motstånd, framförallt näst senast. Kan få ett fint lopp här. Det är 6%. Mm. Det är väl de jag har mest feeling för. Som skrällar. Men det här är också ett lopp där det skulle kunna slå ännu lite mer. Faktiskt. Helst vill man spika sig ur det. Men nej, jag har jättesvårt att skilja på 6 Men at Work och 3 The Swede. Men de två är givna. V75-5. Då är det 1640 Auto och bronsdivisionen. Nu strök man ju 2 Erika här. Den hade väl haft en vettig chans annars. Och de strecken kommer nu att landa på 12 Önas Igor istället. Och det är 12:e spår på 1640. Den är helt iskall även om den är kvick. Jag kan inte tänka mig att den vinner därifrån. I alla fall, min första häst här, det är 3 Cash Checken. Det tycker jag är lite klassig typ. Den är inte så kvick ut, men med den här strykningen så kommer man sitta bra på det andra spår. Jag tror man får en bättre position än 5 Queerfish som är favorit just nu. Nej, jag tror att det kan vara så enkelt att Cash Checken bara vinner det här. Den enda som kan ställa till det. Jag tror inte att Queerfish är ett hot. Queerfish kan öppna ibland. Skulle den få en kanonstart? Ja, möjligen då. Men blev ju helt senast när man laddade. Så nej. Nej, jag har ingen feeling för den. Även om man har satt mot det här loppet. Och står bra inne på pengar och allting. Den jag vill varna för här. Det är 4 Wind Farming. Den här har toppform. Den är dessutom startsnabb. Och som det är med finska hästar så har den ju för lite pengar på sig mot vad den borde ha. Den borde säkert ha kanske 100 000 till. I alla fall. Mika Fors kommer att satsa framåt. Och ifrån spets så kanske den räcker. Och till 10% så är det väldigt intressant streck. Men känslan nu är 3 cashersäker. Om man ska ha någon skräll. Jag har svårt att se att det skräller här. De duger liksom inte riktigt. Kanske 10 New Star Power då. Den har också absolut toppform. Och blir det överpaced då. Så kommer den ju in i matchen. Men då krävs det att 5 Queerfish öppnar. Och kör mot 4 Wind Farming. Det kan hända. Men det kommer ju också gynna 3 Cash Checken. Som är en bättre häst. Övriga. Nej. Jag tror inte att de räcker till här. V75-6. Då är det 2140 Auto. Och klass 2. Här har vi ju en av de större favoriterna i omgången. Och det är 6 Regalface. Det är rätt favorit. Men det är 50% galopper här. Men han verkar ha stabiliserat sig på slutet. Alltså under 2017 så har det varit 3 av 4 felfri. Och den här ska ju vinna felfri. Helt enkelt. Men det är väldigt bra betalt bakom. Så jag lutar nog åt att gardera. Jag tycker det finns bättre spikare än den här. Då vill jag nog framförallt ha med 3 Lovely Boy. Den slog ett billigt gäng senast. Men fick tryck under omgångar i loppet. Och gick ändå undan. Väldigt, väldigt fint. Där ska man hålla koll på om det är jänkarvagn. Det var det senaste. Den var kraftigt förbättrad. Är det vanlig vagn så tror jag inte att den fanns. Jag tycker också att 8 The Lucky One. Så jag sträckas. Den var ute mot Cyber Lane förra gången. Och det är första Erik Adielsson. Den har alltså haft tränaren Dick S. Jansson i jollen tidigare. Och med proffskusk så måste det vara ett jättelyft. Även om läget förstås är tråkigt.
9 Enzo Boko är för lite sträckad, står jättebra in på pengar, har bra form och ett helt okej läge tycker jag faktiskt. Och sen kanske 11 Actual Star, den står nog lite för illa till, däremot har den bra form. Procenten är tilltalande, men då ska det klaffa rejält, ska det göra. Jag har ingen jättekänsla för andra handaren. 5 upp och hoppa här. Så kan man leva med galopprisken även om det har sett väldigt mycket bättre ut nu. Ja, då spikar man 6 Regal Face. Och i avslutningen V75-7, 2140 Auto och Silverdivisionen. Och det är ju två hästar som sticker ut på sträckan. Det är 5 Spring Over och 2 Melby Collector. Just nu är 5 Spring Over favorit. Tror inte att det kommer vara så när vi kör, utan Melby Collector kommer att bli favorit. Jag sätter 2 Melby Collector först här. Var ju fast invändigt senast. Gick okej när luckan kom och har nog en del sparat där. Tippas ju på läget. Har slagit flera av de här hästarna tidigare dessutom. Det kan vara spets och slut. Faktiskt. Även om den kommer inte att spetsa initialt. Det händer inte. Men den kan mycket väl få överta däremot. Den som är favorit nu då. 5 Spring Over. Ja, det är ju debut i silver. Körde inte 1 mm i bronsfinalen senast. Och har det spåret som är bäst rent statistiskt. Där bakom, ja, tredje handlaren 8 Sugar Makes Me Crazy, den kommer jag nog att välja bort. Alltså man ligger lågt ifrån tränarhåll, man säger att den ska köra snällt. Den profiterar om det blir högt tempo, men den är dessutom klart bäst barfota runt om. Den känns iskall till 14% och det är läget. Skulle den sjunka till 5%, visst, men inte till den procentsatsen, då tar vi hellre en skräll. Då finns det några sträckvärden, alltså 3 Order to Fly. Jag var lite förvånad att man anmälde till ett 1640-lopp sist, men den gick faktiskt riktigt, riktigt bra. Det här är ju en stayer egentligen, i mina ögon. Positivt med en tredje plats ifrån spår 10 på 1640 mot rätt så bra motståndare då tycker jag. Har haft svårt att vinna på V75. Däremot det är väl ingen vinst om jag minns rätt, till och med på ett 20-tal försök. Någonting sånt. Men 8%, det är tilltalande i alla fall. 7 Jeepster har bra form. Nu är det stor mot hingstar och vallackor. Det är ju ett minus förstås. Läget är inte heller jättebra. Det är också silverdebut. Men har en bra speed. Men måste ju få ett riktigt, riktigt smörlopp förstås. 9 Alano Boko har väldigt bra kapacitet. Har ett lopp i kroppen nu efter lite frånvaro. Och kan få en väldigt fin resa här. Den där är bra den. Den är riktigt bra till och med. 11 Karelin, tycker jag är märkligt lite sträckad, 1%. Jag tror den har gått framåt med senaste loppet en hel del faktiskt. Visst, läget är tråkigt, men den är understräckad i förhållande till vad den kan. Så tänker jag. Det känns spontant inte som några jättepengar. Jag tycker loppen är lite för ojämna. Där det kan hända någonting, ja, det är V75-2 där jag tycker det är lite märkligt sträckat.